Vilken tryckande värme. Jag tror bestämt vi får åska. Så, varför säger du det? Klockorna pinglas och torrt, flugorna stickas och hönsen skrocka. Jag skulle ut och fiska, men kunde inte hitta en mask. Känner inte du dig nervös? Jag? Åh, jo. Ja, nu ser du alltid ut som du väntade åskväder förresten. Gör jag? Ja, nej, men nu ska du ju resa imorgon också, så du har väl kappsäcksfel. Vad nytt. Där är post. Jag får hjärtklappning var gång jag öppnar ett brev. Bara skuld, skuld. Har du haft skuld någonsin? Ja, nej. Men då vet du inte hur det kan kännas när obetalda räkningar kommer. Hyran obetald. Världen bråkar. Hustrun förtvivlad. Och jag som sitter till armbågarna i guld. Ser du? Här har jag. För 6000 kronors guldvärde som jag grävt upp på 14 dagar. Jag behövde bara den här armringen för att få de 350 kronor jag behöver. Och med allt sammans skulle jag göra mig en lysande bana. Jag skulle naturligtvis strax låta rita skära figurerna till min avhandling. Och så skulle jag trycka och resa. Varför gör jag inte det, tror du? Du är väl rädd för att bli upptäckt? Kanske det också. Men tror du inte att en intelligent person som jag skulle kunna ställa om att det inte blev upptäckt? Jag går ju ensam, utan vittnen, och rotar där ute i backarna. Vad vore det för märkvärdigt om jag stoppade lite i fickorna? Ja, men avyttringen... Där var det farligaste. Jag skulle naturligtvis smälta ner tillsammans och gjuta dukater av det fullviktiga naturligtvis. Naturligtvis. Men det kan du väl begripa. Att vilja göra falsk mynt så inte behövde jag gräva guld först. Men det är ändå märkligt. Att om en annan skulle göra det jag inte kan förmå mig göra, så skulle jag frikänna honom. Men mig själv skulle jag inte kunna frikänna. Jag skulle kunna hålla ett lysande försvarstal för tjuven och bevisa att detta guld var res nullius eller ingens, då det kom i jorden på en tid då ingen äganderätt fanns. Och att ej heller hör till någon annan än den förstnämnde, då jordägaren inte haft till det beräknade egendomsvärdet och så vidare. Och detta skulle det sannolikt desto lättare om tjuven icke stulit av nöd, utan till exempel av, ja, samlar man i av vetenskaplig intresse eller av ärligheten att få äga en upptäckt. Intressant. Du menar att jag skulle inte kunna frikänna honom om han har stulit av nöd? Nej, det är just det enda fallet som lagen inte ursäktar. Det är simpel stöld. Och detta skulle du inte kunna ursäkta? Det kan jag väl inte ursäkta när lagen inte ursäktar. Och jag må bekänna att det blev mig svårt att anklaga en samlare för stöld om man tog upp en i andras jord hittad fornsak som inte fanns i hans samlingar. Alltså fåfängan, ärgerigheten skulle kunna ursäkta det som nöden icke ursäktade. Och ändå skulle nöden vara den enda, den starkaste ursäkten. Detta kan jag lika lite ändra på som en vilja att icke stjäla i något fall som helst. Det ser du som en stor dygd. Att du icke kan stjäla. Det är hos mig lika omotståndigt
som lusten att stjäla är omotståndig hos andra och alltså ingen dygd. Jag kan inte och han kan inte låta bli. Det kan du väl begripa, att begäret, att äga detta guld, inte saknas hos mig. Varför tar jag det inte då? Jag kan inte. Det är en oförmåga. Om brist. Så kvavt där. Om inte åskan bryter ut snart. Är du rädd för åskan? Man ska vara försiktig. Du är en kuriös kurd. Här slår du ner som en bomb för 14 dagar sedan. Presenterar dig som en svensk amerikanare som reser i flugor för ett litet museum. Bryr inte om mig nu. Så säger du alltid. När jag är tröttat på att tala om mig själv och vill ägna dig någon uppmärksamhet. Det är kanske därför du blev mig så sympatisk. Därför du lät mig tala så mycket om mig själv. Vi blev strax gamla bekanta. Du hade inga hörn jag kunde stöta mig på. Inga nålar som stacks. Det var någonting så mjukt i hela din person. Du var så full av hänsyn som bara den mest bildade kan ådaga mig. Du bullrade aldrig när du kom hem sent. För det är inget väsen när du klev upp på morgonen. Förbisåg småsaker, böjde undan när det drog till konflikt. Med ett ord. Du var den fullkomliga umgängesvän. Men du var alldeles för undfallande. Alldeles för negativ, för tyst. Att jag i längden inte skulle reflektera över det. Och du. Av fruktan och räddhåg. Det ser ut som om det vore en dubbelgångare. Och vet du, när jag ser din bild i spegeln så är det som jag såg en annan människa. Ja. Du kan inte se dig själv på dig. Framifrån ser du ut som en frimodig man som med öppet bröst går sitt öde till mötes. Men på ryggen, ja, jag vill inte vara oartig. Ser du ut som du bar en börda. Som du böjde undan för ett käppra. Och när jag ser de röda hängslarna korsa sig på den vita skjortan. Ser det ut som ett stort märke, ett varumärke, på en packlår. Jag kvävs. Om inte åskvedet bryter ut snart. Det kommer strax. Var lugn. Och din nacke sen, det ser ut som det satt ett annat ansikte fästat där. Men ett ansikte av en annan typ än ditt. Du är så förfärligt smal mellan öronen. Så jag undrar vad du tillhör för ras. Det där såg ut som det slog ner. Hos länsmans. Hos länsmans? Ja, men det såg ut så bara. Sätt dig nu ner. Så ska vi språka eftersom du reser imorgon.
Det är märkvärdigt. Att dig som jag strax blev intim med tillhör de människor vilkas bild jag inte kan frammana när de är frånvarande. När du är ute på marken och jag erinnar dig får jag alltid fram en annan bekant som inte liknar dig men som med du äger vissa likheter. Vem är det? Namnet vill jag inte säga. Emellertid, jag åt middag på samma ställe i flera års tid och träffade där vid middagsbordet en liten blond man med blonda utpinnade ögon. Han hade en otrolig förmåga att uppträda i den värsta trängseln utan att knuffas eller bli knuffad. Och han kunde, om man stod vid dörren, ta en brödskiva på 3 anars avstånd. Han såg alltid lycklig ut att vara bland folk. Och fick han se en bekant så föll han genast i gapskratt och omfamnade honom och kringklappade honom som han inte sett en människa på året. Och trampade någon honom på foten. Ja, då bara log han, så som han bad om ursäkt att han hade gått iväg. I 2 års tid roade jag mig med att gissa hans yrke och karaktär. Men jag ville inte fråga någon, emedan mitt nöje i samma ögonblick skulle upphöra. Denne man hade samma egenskap som du. Att vara obestämbar. Ibland gjorde honom till ograduerad lärare, underofficer, landskanslist, farmaceut eller hemlig polis. Och han tyckte som du vara sammanslagen av 2 stycken. Till framsidan passade inte ihop med baksidan. En dag råkade jag läsa i tidningen om en större växelförfalskning av en berömd civil ämbetsman. Och fick därpå veta att min obestämbara varit kompanjon med förfalskarens bror. Och han hette Stråman. Vidare upplystes jag om att medbemälte Stråman förr itkade rörelse med lånebibliotek. Men numera var polisreferent i en större tid. Hur kunde jag nu få ett sammanhang mellan förfalskning, polis och den obestämbares ovanliga sätt att uppträda? Ja, det vet jag inte. Men när jag frågade en vän om Stråman var straffad svarade han varken ja eller nej. Han visste inte. Nå, var han straffad? Nej. Han var ostraffad. Var det därför menar du att han sökte polisens närhet och undvek att stöta sig mot folk? Ja. Blev du bekant med honom? Jag vill inte. Skulle du ha blivit bekant med honom om han varit straffad? Ja, självklart. Men sitt stilla. Varför kan du inte sitta stilla? Varifrån har du fått denna fria syn på mänskliga förhållanden? Är du kristen? Nej, det kan du väl höra. Den kristne fordrar förlåtelse. Men jag fordrar straff för jämviktens återställande. Och du som suttit inne kan väl känna det? Hur? Hur kan du veta det? Jag kan ju se det. Hur kan du se det? Jag har lärt mig. Din konst är med bland andra. Men nu ska vi inte tala om det. Jag måste tänka på mina trassliga affärer. Är du snäll och bevittna min namnteckning på det där översalet som jag ska lämna in i Malmö Bank imorgon när jag följer dig?
Jag ämnar inte resa över Malmö. Inte? Nej. Men du kan ju bevittna min namnteckning i alla fall. Jag skriver aldrig mer mitt namn på några papper. Du skriver aldrig mer ditt namn på några papper. Det är femte gången du vägrar skriva ditt namn. Första gången var på ett postkvitto. Det var då jag började observera dig. Och jag har bemärkt att du har en fasa för att ta en penna med. Du har inte avsänt ett brev sedan du kom hit, men ett brevkort. Och det skrev du med blå penna. Förstår du nu att jag har räknat ut ditt felsteg? Vidare, det är väl sjunde gången du nekar att följa mitt till Malmö, där du inte varit under denna tid. Och ändå har du kommit hit från Amerika bara för att få se Malmö. Och varje morgon går du en halv mil söderut till Kvarnbacken. Bara för att få se taken i Malmö. Och när du står vid det högra fönstret och tittar ut genom den tredje rutan ner från vänster räknat, så ser du spirorna på slottet och skorstenarna på länets cellfängelse. Förstår du nu att det inte är jag som är så kvick, utan du som är så dum. Nu föraktar du mig. Nej då. Jo, det måste du göra. Nej då. Se här. Här har du min hand. Vad är detta? För hundfason? Förlåt mig. Men ni var den första som räckte mig handen efter att fått veta. Och nu vill du inte duma mig längre. Jag ser du detta skrämmer mig. Att du, efter utstående straff, inte känner dig upprättad i nivå, rentvåd lika god som en ann. Vill du tala om för mig hur det gick till? Vill du det? Jo. Men du ska inte tro vad jag säger. Jag ska tala om det. Och du ska se att jag är ingen vanlig förbrytare. Du ska bli övertygad om att det finns felsteg som kommer av sig själv. Som liksom är ofrivilliga. Spontana. Och som man inte rår för. Jag tror att torskvedet har gått över. Varsågod. Jo, ser du. Jag var student i Lund och skulle en gång ha ett banklån. Jag hade inga farliga skulder. Och min far, han ägde något lite. Visserligen inte mycket. Emellertid hade jag sen bort reversalet till andra boysmannen för att få det underskrivet. Och mot allt förväntan erhöll jag det tillbaka med vägran. Jag satt en stund bedövad av slaget. Ty det var en obehaglig överraskning. Mycket obehaglig. Pappret låg framför mig på bordet. Och bredvid låg brevet. Mina ögon irrade tröstlösa de fatala raderna som innehöll min dom. Visserligen ingen dödsdom, till jag kunde få hur många andra borgsmän jag ville för övrigt. Men som sagt var, det var obehagligt så som det var. Och hur jag sitter där i min oskuld, så stannar så småningom blickarna på detta namn. Vilket på sin rätta plats på brevet skulle ha avgjort min framtid. Det var en ovanlig kalligrafisk namnteckning.
du vet, att man i tankarna kan klottra fullt ett läspapper med betydelselösa ord. Jag hade pennan så här. Och plötsligt så började den gå. Jag vill inte påstå nu att det låg något mystiskt, spiritistiskt bakom det. Till sådant tror jag inte på. Det var en ren, tanklös, mekanisk process. Där jag satt där och skrev den vackra autografen gång på gång. Naturligtvis utan avsikt att vinna en fördel. När brevet var fullklottrat hade jag vunnit en fullkomlig skicklighet i att teckna namnet. Och så glömde jag alltsammans. Under natten sov jag djupt och tungt. Och när jag vaknade kände jag på mig att jag hade drömt. Men kunde jag erinra mig drömmen? Ibland var det dock så som det gläntade på en dörr. Och jag såg skrivbordet och brevet så som ett minne. Och när jag steg upp drevs jag fram mot bordet. Så som om jag hade fattat efter mogen överläggning. Ödesdigra beslutet att teckna namnet på pappret. Ingen tvekan fanns. Alla tankar på risken, på följderna, hade försvunnit. Det var som jag fyllde en dyr plikt. Och jag skrev. Vad kan detta vara? Är det en ingivelse, en suggestion det kallas? Men från vem? Jag sov ju ensam i rummet. Kunde det ha varit mitt ociviliserade jag? Under det att mitt medvetande sov, trädde fram med sin brottsliga vilja och sin oförmåga att uträkna en handlings följder. Säg mig, uppriktigt, vad tycker du om saken? Uppriktigt sagt, din historia tillfredsställer mig inte fullt. Det fanns luckor. Nu kan det ju bero på att du inte minns alla detaljer. Om brottsliga ingivelser har jag läst ett och annat, vill jag erinra mig. Men det är detsamma det. Du har fått din korrigering och du har pannat vidgå din förseelse. Nu ska vi inte tala mer om den saken. Jo. Vi ska tala om det. Vi ska tala om det så att jag blir övertygad över min uppbrottslighet. Men är du inte det? Nej, det är jag inte. Ja, ser du? Det är detta som oroar mig. Det är detta som oroar mig. Har vi inte alla människor ett lik i lasten? Har vi inte stulit och ljugit som barn allesammans? Jo, säkert. Nu finns ju de som förblir barn hela sitt liv. Och icke kunna styra sina lagstridiga begär. Kommer bara till för att, ja, då är brottslingen färdig. Men jag kan inte förstå att du inte känner dig oskyldig. När barnet anses otillräckligt, då ska väl brottslingen göras det också. Det är märkligt. Ja, det är detsamma det. Jag får väl ångra det sen.
Jag har dödat en människa, ja. Och jag har aldrig haft några skrupler. Har du? Ja, just jag. Kanske du inte vill ta en dråpar i hand? Så du talar. Men jag är ostraffad. Desto bättre för dig. Hur smet det från det då? Fanns ingen åklagare. Inga misstankar. Inga vittnen. Saken gick nämligen till så här. En kamrat hade en jul bjudit mig på jakt ut till Uppsala. Mot mig sänder han en gammal försupen statkarl som somnar på kuskbocken, kör fast i grindhål och välter i diken. Ja. Jag vill inte skylla på någon livsfara. Utan i ett anfall av otålighet slår jag honom till slut en halskaka för att väcka honom. Med den påföljden att han inte vaknar mer. Han var död på fläcken. Nå. Och du angav det inte? Nej. Av följande skäl. Mannen hade inga anhöriga eller andra för vilka hans liv var viktigt. Han hade levt ut sin vegetationsperiod. Hans plats kunde strax ersättas av en som bättre behövde det. Emedan jag var oumbärlig för mina föräldrars lycka, min egen och kanske också för vetenskapens. Genom sakens utgång var jag korrigerad från lusten att utdela halskocker. Och för att tillfredsställa en abstrakt form av rättvisa vill jag inte fördärva mina föräldrars eller mitt liv. Jaså? Är det så du bedömer människovärde? I föreliggande fall, ja. Men skuldkänslan, jämvikten då? Men jag hade ju ingen skuldkänsla. Jag hade ju inte begått något brott. Ja, halskakor hade jag fått och givit som barn. Och det var endast min okunnighet om dylikas verkan på äldre människor som vållade den dödliga utgången. Ja, men det ända till 2 års straffarbete för vårdadråp, precis liksom för namnskrivning. Ja, jag har nog tänkt på det också, Molitron. Och många natt har jag drömt att jag satt i fängelse. Du? Är det så svårt som det sägs att sitta inom lås och bom? Jo du, det är svårt. Först vanställer man ditt yttre genom att klippa av dig håret så att om du inte såg ut som en förbrytare förut så ser du det efteråt. Och när du ser dig själv i spegeln blir du övertygad om att du är en bandit. Men det är masken som rycks av. Det är inte så illa uträknat. Du skämtar du. Och så sätter man ner din kost. Så att varje dag och timma känner du en bestämd skillnad mellan liv och död. Alla dysfunktioner nedtryckas. Du känner hur du krymper och din själ som skulle botas, förbättras här, sättes på svältkur
och pressas tillbaka i 1000 år i förfluten tid. Du får bara läsa skrifter som är författade för folkvandringstidens vildar. Du ska höra om allt som icke ska passera i himlen, men vad som händer här på jorden förblir en hemlighet. Du rycks lös i din klass, hamnar under de som är under dig. Du får visioner för att leva i bronsåldern, som om du ginge i djurhud, levde i en håla och åt ur en ho. Men det är ju förnuftigt. Till den som uppför sig som han vore från bronsåldern ska väl leva i sin historiska kostym. Du håna du. Du som har farit fram som en stenåldersmänniska och ändå får leva i guldåldern. Vad menar du med det sista ordet, guldålder? Ingenting alls. Du ljuger du. Till du är för feg att säga din mening. Är jag feg? Tror du det? Var jag feg när jag vågade uppträda på denna trakt där jag lidit så som jag gjort? Vet du vad man lider mest av när man sitter där inne? Jo du, det är att de andra inte sitter där inne också. Vilka andra? De ostraffade. Alluderar du på mig? Ja. Jag har inte begått något brott. Jaså, inte det? Nej, till en olycka är inte ett brott. Är det en olycka att begå ett mord? Jag har inte begått mord. Ja, är det inte mord att slå ihjäl en människa? Nej, inte alltid. Ty det finns dråp, vådadråp, misshandel med dödlig utgång, i underavdelningar, i avsikt och utan avsikt, en eller tid. Är jag riktigt rädd för dig nu? Ty du tillhör den farligaste medmänniskor. De dumma. Jaså? Inbillar du dig att jag är dum? Vill du ha ett prov på att det är mycket slug? Låt höra. Vill du erkänna att jag resonerar klokt och följdriktigt när jag säger så här? Du har råkat ut för en olycka som skulle kunna ådraga dig 2 års straffarbete. Du har undsluppit det varnade straffet helt och hållet. Här sitter en man som har blivit offer för en olycka. En omedveten ingivelse och har fått lida 2 års straffarbete. Denna man kan endast genom stora vetenskapliga meriter avtvå den fläck som han har fått på sig omedveten. Men för dessa meriter senående behöver han pengar. Mycket pengar. Och pengar nu genast. Tycker inte du att den andra, den ostraffade, skulle kunna återställa jämvikten mellan de mänskliga förhållandena om man dömdes till ett rättvis mansbot? Tycker inte du det? Nå. Då så. Då förstår vi varandra. Hur mycket anser du skäligt? Skäligt? Lagen utdömer minimum mansbot till 50 kronor. Men då den avlidne inte har några anhöriga förfaller all tal om den saken. Jaså? Du vill inte förstå? Då ska jag tala tydligare. Det är mig du ska erlägga boten. Ha, jag har väl aldrig hört att en dråpare ska erlägga mansbot till en förfalskare. Och här
finns eljest ingen åklagare. Inte? Jo, här är jag. Ha! Nu börjar det reda sig. Och hur mycket begär det för att bli medskyldig i dråpet? 6 000 kronor. Det är för mycket. Var ska jag ta dem ifrån? Det vill jag inte. Jag vill inte bli tjuv. Gör det inte till. Vill du inbilla mig att du inte huggit ur skrinet? Tänk att jag misstagit mig så kapitalt. Men så är det med de mjuka naturerna. Man tycker om de mjuka och man tror strax att man är omtyckt. Det är därför jag har varit på min vakt mot dem jag tycker om. Jaså, det är din fulla övertygelse att jag tagit ur skrinet förut. Ja, säkert. Och nu begär du 6 000 kronor för att inte ange mig. Alldeles bestämt. Försök inte att smita ur det. Det kan du inte. Du tror att jag vill ge min far en tjuv till son, min hustru en tjuv till man, mina barn en tjuv till far och mina vänner en tjuv till ämbetsbroder. Detta kommer aldrig att ske! Nu går jag till länsman och anger mig. Vänta lite! På vad? Jag tänkte bara att om inte jag behövs här, om inte min närvaro behövs, så kunde jag få gå. Det får du inte. Sitt nu ner på din plats vid bordet där du satt, så ska vi tala lite först. Mm. Vad nu? Vad ska ske nu? Nu har jag det klart. Vad ser du för märkvärdigt? Jag ser i spegeln att du är en tjuv. En simpel, vanlig tjuv. Nyss, när du satt där i vita skjortan, kunde jag bara komma på att någonting var i olag på bordet. Men jag kunde inte komma på vad, ty jag skulle höra på det och observera det. Nu, sen du fick på den mörka rocken som färgmotsättning mot den röda bokryggen som förr inte syntes mot de röda hängslarna, så ser jag att du varit och läst över din förfalskningshistoria i Bernheims avhandling om ingivelser och lagt tillbaks boken upp och ner. Du stal alltså den historien också. Alltså anser jag mig ha rätt att sluta det du begått ett brott av nöd eller njutningslystnad. Av nöd, om du bara visste. Om du bara visste vilken nöd jag levat och lever. Men det hör inte hit. Vidare, att du suttit inne, det är nästan helt säkert. Men det var i Amerika. Till det var ett amerikanskt fängelseliv du skildrade. Och ett annat är nästan klart att du inte suttit av ditt straff här. Hur kan du säga det? Vänta tills länsman kommer så får du veta. Ser du nu? Första gången jag nämnde länsman ville du också springa. Och en person som suttit i fängelse vill inte var dag gå till en kvarnbacke för att titta. Eller stå bakom en fönster. Med ett ord. Du är både en straffad och en ostraffad. Och det var därför det var så ovanligt svårt att komma på. Får jag gå nu? Nu får du gå.
ont på mig. Ja. Vill du hellre att jag änkar dig? Änkar? Anser du dig bättre än jag? Ja. Därför jag är bättre än du. Jag äger större klokhet än du. Och är värdefullare för den allmänna äganderätten. Du är mycket listig. Men icke så listig som jag. Här står jag i schack. Men i nästa drag kan du stå i matt lika fullt. Ska vi brytas ett tag till? Vad ämnar du nu göra för ont? Det är min hemlighet. Få se på dig. Du tänker skriva ett anonymt brev till min hustru och tala om min hemlighet. Ja. Fängslat törs du inte. Alltså måste du låta mig gå. Och när jag gått gör jag vad jag vill. Ack du jävel. Du har träffat min akillesen. Vill du tvinga mig till att bli mördare? Det kan du inte bli, stackare. Ja, se. Det är skillnad på folk. Du vet med dig att jag inte kan begå sådana gärningar som du. Alltså har du övertaget. Men tänk om du tvang mig att göra med dig som jag gjorde med kusken! Det kan du inte. Det kan inte den som inte vågade ta sin räddning ur skrinet. Du tror alltså inte att jag tagit ur skrinet? Du var för feg. Liksom du var för feg för att berätta för en hustru att hon var gift med en mördare. Du är en annan slags människa än jag. Om starkare eller svagare, vet jag inte. Brottsligare eller inte, rör mig inte. Men att du är dummare, det är avgjort. Ty du var dum när du skrev en annans namn istället för att tigga som jag fått göra. Och du var dum när du gick och stal ur min bok. Det kan du väl begripa att jag läser mina böcker. Och du var dum när du trodde du var klokare än jag. Att du kunde narra mig och bli tjuv. Och du var dum när du trodde att det skulle bli en jämviktare med att världen fick två tjuvar istället för en. Men du var allra dummast när du inbillade dig att jag gått och byggt upp mitt livs lycka utan att ha lagt hörnsten. Gå du och skriv anonyma brev till min hustru att hennes man är en dråpare. Det visste hon redan som fästmö. Ge du dig nu. Får jag gå? Nu ska du gå. Genast. Dina saker ska komma efter. Ut!